Action! Peter Andersson, hur beskriver du själv för en blind person? Lång, använder alltid keps och är väldigt glad. Sjung på en riktigt dålig låt. Fear of the dark. Sjung på en riktigt bra låt. Sommartider, hej, hej, sommartider. Vilken är din paradrätt? Kycklingriskrusås. Titta in i kameran och gör din bästa fotomin. Vad stör du dig lätt på? Folk som inte är tid. Vad pratar du helst om? Fiske och natur. Om du inte hade spelat ishockey, hade du... nog fiskat mycket. Vem i laget skulle du kunna tänka dig att flytta ihop med? Pontus Holmberg, men bara för en dag, för jag vill se hur hans vardag funkar. Vad är det konstigaste du har ätit? Grissvans, tror jag det var. Men det låter äckligt, men det var ganska gott. Vad är det mest pinsamma du har gjort? Det var en gång när jag hade varit på toaletten hemma hos min flickvän precis i början när vi träffades. Så gick hennes lilla syster in efter, så hade jag gjort nummer 2, så jag hade glömt spolen. Då blev jag ganska svett i kroppen. Vad är du mest stolt över? Jag är faktiskt väldigt stolt över mitt SM-guld här och sen att jag är väldigt stolt över mina bröder. Vad är det första du tänker på när du vaknar? Vad jag ska äta till frukost. Vad är det sista du tänker på innan du somnar? Om jag har ställt klockan. Om du var forskare, vad skulle du vilja forska i då? Om cancer, ännu mer. Tack Peter Andersson. Tack.